80-talet innebar en högkonjunktur för Finlands del och ibland brukar man tala om det glada 80-talet. Men också kasinoekonomi kallas 80-talets investeringar och aktiespekulationer. Det här bottnar i att Finland öppnade sina gränser och förändrade reglerna för låntagning. Det blev lättare för utländska banker att komma in i Finland och ge lån och lånen och räntorna var relativt förmånliga. Det här stimulerade förstås låntagningen. Under 80-talet så steg inflationen och det uppstod bostadsbubblor runt omkring i landet. Vi vet att under högkonjunkturer så sker oftast en form av överproduktion och överhettning av marknaden när människor spenderar helt enkelt för mycket för snabbt. Det finns många likheter mellan den kris som drabbade Finland på 90-talet och den kris Finland befinner sig i just nu. Och kanske framförallt den kris som USA befinner sig i just nu. Skillnaden är dock att Finland på 80-talet betalade bort hela sin statsskuld. Medan USA och många andra länder inte gjort det. Under 80-talet så blev den offentliga sektorn i Finland större. Stöden till hushållen ökade och till exempel inkomstöverföringar som barnbidrag steg. Det här ledde förstås till att hushållen fick ännu mera pengar och kunde spendera ännu mera och det här ökade naturligtvis också på överhettningen på marknaden. Sovjetunionen var på många sätt ett slutet samhälle ännu på 80-talet och det var få länder som fritt kunde handla med Sovjetunionen. Sovjetunionens ekonomi var på väg att kollapsa men det här visste ingen då. För Finlands del så var handeln med Sovjetunionen oerhört viktig. Ungefär 20% av Finlands handel skedde med Sovjet. Och eftersom Sovjetunionens ekonomi var väldigt svag så bytte Finland och Sovjet varor. Som vi vet så har Sovjet bland annat olja och naturgas vilka är väldigt viktiga för exempelvis industrin. I början av 80-talet devalverades marken med följd att inflationen steg. Det här gjorde att Finland i fortsättningen började bli mer och mer försiktig med devalveringarna.